När vi i vården träffar personer som inte mår bra så är det av största vikt att vi kan hålla isär sjukdom från bristande hälsa. Och jag har tagit hjälp av någonting som kallas hälsokorset som skapades någon gång på 80-talet tror jag. Och jag har valt att modifiera det lite utifrån hur jag jobbar med patienterna. Men jag tänker att jag vill ändå referera till den som har börjat prata om att vi kan blanda ihop olika saker. Och hur viktigt det är att vi håller isär vad som är vad för att behandla det på bästa sätt. Så på den här axeln har vi de som är sjuka. Jag sätter citationstecken för att definitionerna för olika tillstånd ändras ju hela tiden. Till exempel gränsen för högt blodtryck har ändrats bara under den period jag har jobbat. Och det som är frisk. Och där skämtade någon äldre kollega någon gång om att man är bara otillräckligt undersökt för att klassificera sig där uppe. Men om vi tänker att den här linjen handlar om patologi. Att vi vill hitta de som är sjuka och sen kunna sätta in behandlingsåtgärder för att de ska bli friska. Medan på den här andra axeln så handlar det om de som mår dåligt. Och hur man ska istället kunna bidra till att folk mår bra. För det är andra åtgärder som behövs än läkemedel. Och om man tänker på de som mår dåligt men egentligen är friska. Om vi börjar behandla dem med insatser som fungerar när man är sjuk. Då kommer vi faktiskt bidra till att de hamnar där nere istället. Och det är inte gynnsamt, utan vi vill ju att de ska komma hit bort istället. Att de får vara friska och må bra. Då kan man ju undra hur särskiljer man det här? Ja, det är det här som är svårt och det är därför vi har långa utbildningar. Och att vi vet vad som är utvecklad sjukdom och vilka bitar som går att behandla. Men framför allt så är det ju viktigt också då att vi kan det som bidrar till hälsa. För det som är spännande med det som bidrar till hälsa, salutogenes, det funkar ju även på de som är sjuka. Det vill säga, jag kan vara sjuk och må dåligt. Jag ska använda den färgen. Och komma hit bort. Jag uppfyller fortfarande kriterierna för att vara sjuk, men jag kan må bra. Och då blir det ju viktigt att jag vet på vilket sätt jag ska bidra. Om vi ska kunna påverka den horisontella axeln, och jag sa förut att det som vi gör via sjukvård, när vi hittar sjukdom och behandlar med medicinska insatser och vill att personen ska röra sig härifrån, så bidrar ju vi med olika behandlingar och rekommendationer. Men det är helt centralt att den som är drabbad bidrar genom att det man gör är hjälpsamt i förhållande till vad man vill uppnå. Och då är det viktigt att veta att när det gäller mående så handlar det oftast om att man gör saker som är värdefulla. Rita ett hjärta där för att symbolisera att jag gör det som är värdefullt. Och att må dåligt handlar ofta om att jag har hamnat i en beteenderepertoar som handlar om att jag vill undvika att framförallt må dåligt. Så att det blir som en ond cirkel av att jag fastnar i min upplevelse av att må dåligt genom att jag kämpar emot mina symptom. Och det är inget konstigt, och det handlar inte om att man är dålig eller gör fel egentligen, utan det är de här impulserna till fight flight som går igång när man uppfattar sitt mående som ett hot. Och då är det viktigt att veta att de psykologiska verktyg som är hjälpsamma är för att kunna ta sig till att jag kan ha ett mående och ändå börja göra saker där jag mår bra.
så handlar det om att nummer ett blir medveten. Att jag vet om hur jag har det just nu. Och så sa jag förut det här med att när man har fastnat i undvikande beteenden och man kan känna just att jag gör ju inte det som är hjälpsamt och jag borde ha förstått bättre. Att när man blir medveten om att man har fastnat i kamp mot hur man mår, att man säger okej. Och det är det som är kopplat till medkänsla. Att jag har medkänsla med mig själv. Att jag, när jag lägger märke till att jag gör någonting som inte är hjälpsamt, så är det viktigt att jag istället för att straffa mig själv för att jag inte gjorde bättre, att nu lägger jag märke till att jag har fastnat och då mår jag så här och det är inte konstigt. Jag är ändå okej. Jag har medkänsla med mig själv. Och sen är nummer tre att börja göra det som är värdefullt. Så att istället för att man ska bli av med symptomen först, som är den vanligaste idén utifrån när man är sjuk, att jag blir frisk när jag är symptomfri. Jag har ju den här idén om att frisk är att vara symptomfri. Och då är det inte konstigt att man håller på att försöka behandla bort alla symptom med olika läkemedel eller passivisering eller så vidare för att man ska känna mindre. Men frisk har ingenting med symptomfrihet att göra egentligen, utan frisk är ju frånvaro av sjukdom, medan när jag mår bra så handlar det om att jag kan ha symptom och göra det som är värdefullt. Så att vi släpper hela den här idén om hur vi har rätt att må, men vi kan bli bättre på att veta om hur vi mår, ha medkänsla med oss själva och börja göra det som är värdefullt. Så kan jag röra mig hit bort. Och det ger hälsa att jag använder mig själv till någonting som jag värderar och tycker är viktigt. Om vi ska i vårt yrkesutövande bidra till att så många som möjligt är i det här området, så är det ju jätteviktigt att vi har koll på hur vi använder våra olika verktyg. Och jag skulle vilja påminna om det som kallas läkekonst. Och hur det beskrevs från början som trösta, lindra, bota och med fokus på att vi aldrig ska skada. Och med tanke på då att vi kan blanda ihop de som är egentligen friska och mår dåligt med de som är sjuka och mår dåligt, så är det av största vikt att vi kan hålla isär det. För att om någon är frisk men vi blir behandlad som att den är sjuk. Ett exempel på att må dåligt men vara frisk, det är ju alla situationer där vi är med om någonting där vi vantrivs. Man kan bli osams med någon på jobbet, man kan få en placering i en stad som man inte hade tänkt sig. Det kan hända någonting i ursprungsfamiljen när man är med om en förlust eller man förlorar en relation. Då är vi fortfarande friska, men vi har olika symptom utifrån att vi är med om situationer som har triggat någonting i oss. Och då man söker vård och får intyg på att till exempel att den här reaktionen skulle på något sätt vara sjuk, så att man ska slippa olika saker, så har vi faktiskt dragit ner personen från en frisk reaktion till att vara här. Och då är vi inne i ett förhållningssätt som inte är gynnsamt vad det gäller hälsan. För att istället för att trösta så har vi börjat tycka synd om. Det kan också handla om att man blir rädd för någonting själv som behandlare. Att man inte ska bli omtyckt om man inte gör det som den andra ber om. Eller att man är rädd för att man har missat någonting. Så tänk om patienten blir sämre om jag inte intygar att de ska slippa vissa saker. Och då har man börjat kompensera personen. Och den kompensationen, när vi använder
behandlingsåtgärder, läkemedel, sjukskrivning, remisser för olika undersökningar som är bra att använda när någon är sjuk för att vi ska kunna hjälpa den att återta hälsa utifrån att bli frisk. Men när vi börjar använda samma verktyg på någon som egentligen redan är frisk och har en normal reaktion och vi använder de här verktygen som vi ska röra oss här på i den här situationen, då drar vi istället ner personen till att bli sjuk. Och det kan man kalla medikalisering. Det vill säga att jag använder medicinska åtgärder som är hjälpsamma när man är sjuk för att bli frisk. Men när man egentligen är frisk och mår dåligt så blir jag behandlad som att jag är sjuk. Och då skadar man den individen. För att bli behandlad som att det är någonting som vore onormalt och som ska bort eller som man ska slippa, då är vi inne i det här med undvikanden. Och det vidmakthåller det dåliga måendet. Det vill säga man skapar någon form av ökad känslighet för det man är med om. Om vi istället ska bidra till ökad hälsa och kunna vara nära de som inte mår bra, att kunna i vården möta människor som mår dåligt och är sjuka eller mår dåligt trots att de är friska, så behöver vi kunna anamma samspelet på ett annat sätt. Att klara av att vara nära den som mår dåligt, att kunna delta och närvara. Att kunna vara nära den som inte har det bra. Och då i det här lindrandet så handlar det ju om, i den här situationen, att kunna avdramatisera och normalisera. Det är inget konstigt att man mår som man mår. Och det är likadant om man har blivit sjuk och mår dåligt. Då vill vi ju hjälpa den personen hit bort, precis som vi vill med den här personen. Och i det här avdramatiserandet, normaliserandet, så ingår det ju att vi mår på olika sätt som är alldeles adekvat i förhållande till de förutsättningar som är. Har jag fått en diabetes till exempel, så är det ju få som går in i det med nyfikenhet och intresse, utan man har en sorgereaktion i förlusten av sin hälsa. Men den blir inte bättre av att någon tycker synd om en, utan så här är det när man har blivit sjuk. Och hur ska jag fortsätta kunna leva mitt liv? Och då har vi det här med empowerment. Att ha förmåga till självstyre, som empowerment betyder, det handlar om att jag har den här kunskapen om vad jag är med om, hur det är normalt att må och hur man kan fortsätta leva sitt liv trots det man har. Och i den riktningen som vi ska bidra i då, det är att vad ska jag fortsätta vara engagerad i? För att när jag gör saker som är värdefulla för mig, så bidrar det till hälsa. Så jag vill verkligen betona vikten av att kunna hålla isär mående från sjukdom, så att vi inte felanvänder medicinska åtgärder och bidrar till en ökad ohälsa, istället för att vi ska kunna vara närvarande i dåligt mående och vid sjukdom. Att kunna tillåta känslor och reaktioner och bidra till ökat självstyre, och då kan vi också bidra till hälsa trots pågående sjukdom.